Nu ser då. Vem är det? Skalpbuster. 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 Cookie. Skall. Och busar ni. Oj oj oj. Buster behöver bara gå. Ja, försiktigt så du inte välter henne nu, Buster. Du är lite större. Oj, oj, oj. Vad duktig tjej. Vad söt de är. Det är lite så här kurra gömma. Man hör hon andas här. Men får hon så här så att hon får svårt att andas bland? Ja, strupen ja. Får din också det? Ja, han kan få det bland. Det är från Chihuahua. Ja, jag vet att Chihuahua har väldigt mycket. Men han får ju väldigt mycket bakåt hickat. Så han låter ju som att han... Ska kräkas typ. Men Buster, ta ner dem. Vill du busa med dig? Jättebra, jag är jättestolt över dig. Nu ska jag har skills för det här. Jag tar Buster då. Jag tar Buster då. Men fan, det är jobbigt alltså. Gamla tanter stod och bakade på förr i tiden. De måste ju vara jäklar. Undrar vad som kallar det. Titta vad söt hon är. Gud, vad hög jag hade. Va? Ni hade hög bänk. Buster, vad är Cookie? Vad är Cookie? Vad är Cookie? Men du har fått det till jättebra. Hej Cookie, ta Buster. Superbra. Ta Buster. Kanske ska jag göra det igen en gång då. Cookie, skatt Buster. Nej, vi måste ju ha dementor här. Vi kan köra så här bakveckor, eller en bakvecka varje månad. Absolut. Nästa gång så kör vi en videoblogg om allt.